te. Du väntar på att gå tofflan från min farsa. Nu ska vi bli tofflade. För min plakat. Fast inte på vägen in något utan nu i morse. Pappa. Tja, vi har fin kom. Så du har sett oss när vi kryper upp oss. Alltså du är den osmidigaste människan jag känner. Och du är inte heller så jävla smidig. Men ja, det är ju... Det är bara big, det är bara kul. Jag menar så fan. Check. Rulle, brulle. Han bara, jag får inte upp in sån här solsked i käften. Ni ser, jag kan peta så. Fast jag tycker, alltså det blir så här att man ska... Ja, exakt. Och hacka bara i så här. Jag är van med stora saker. Ja, du är van. Nu väntar vi på utskällning. Alltså snälla, vi gick ut genom ett fönster. How hard can it be? Och gud, jag känner mig som 12. Ska vi gå ut genom det fönstret? Oh my god. Ska vi gå ut genom fönstret? Oh my god. Jag har inte vloggat någonting den här dagen. För jag har bara redigerat, fixat mig och duschat. Och outfit, jag vet inte om jag ska ha de här byxorna än. För att jag ska alltså åka in till stan. Vi ska gå på restaurang. Jag, Agnes, Vilma och Rundlöv. Och sen kommer några andra från E17, vår klass. Så ni får hänga med på det här. Jag vet inte om jag ska ha det här. Eller vara snyggt eller vara fult. Och så har jag mina skor på. Ja, vi får se. Jag tror jag tar det här. Jag orkar inte bry mig. Så var det lockigt idag. Trevligt, trevligt. Alltså den här sidan, den liksom vill inte hjälpa mig. Ja, men ni får hänga med på den här dagen. Eller kvällen, eftermiddagen. Det har spöregnat hela dagen idag. Från morgon till nu. Nu slutar det regna. Alltså det är spöregn. Ser ni mig eller? Ja, nu har det gått ett ganska bra tag. Klockan är ju liksom över 12. Och jag har inte filmat någonting. Men nu ska jag hem till Hanna. Och där ska jag vara med Hanna och Leo. Vet inte vad jag ska göra än så länge. Men det är... Jag menar nice. Jag tänker det är ändå sommarlov. Eller semester. Så varför inte göra något fan? Hur kom jag in här? Är det motherfucker? Ja. Och är det nya hoodien? Vad snyggt. Vart ni rädda eller? Gud, lass oss så. Hej, se jag k***t. Jag var jätterädd när jag gick hit faktiskt. Jag gick dit, jag är inte fucking på skit på mig. Leo, kom nu. Vad gör, hallå? Men, kriminell att gå där. Usch. Stupid ass. Yeah, I'm a stupid ass bitch. Show! What's so on? Believe in love and love. That's good. Så, eller jag blev Max så, eller Duncan, vad vill ni ha? Jag ska inte ha någonting ändå. Vad ska vi köra? Det var inga folk på Max. Inte på Duncan. Okej, Duncan. Nej, vi kör Max. Okay. Vänster, men Max, vänster. Det var inga folk på Max. På Duncan kommer det vara folk. Höger. Men du kan ju ta en sån här liten börja. Nej, Max. Jag har tre försök på mig. Du får ju välja. Ta Max, snälla. Det är inte... Jag ska inte äta. Nej, men vänster. Max, höger. Vänster. Vi kan göra så här. Om vi tar drive-thru på Donken och ska vi sätta oss här på Max. För
Jag tror det är lugnare på Max. Ja, eftersom det inte är några folk, men är det uppe? Det är så tråkigt. Upp! Det var... Gud. Ja, jag kör drive-thru. Nej. Hejsan, en cheeseburgare. Ingen mer. Jag vill ha så här nuggets. Och, nuggets, och nuggets. Fyra McNuggets. Ja, Happy Meal. Happy Meal. Vad sa du? Happy Meal Nuggets. Ja. Ja, okej. Okay. Garlic. Dricka. Cola. Cola Zero. Okay. Jag kan ta en leksak. Tack, tack, tack. Bo kvar i samma flagga. Bo kvar på samma gata. Oh. You forgot my shake. Och de bara, shake? Och bara, shake your booty. Har du inte sett den? Drive, drive, drive. Vadå drive, drive? Men man ska låtsas att det är ett baksäte. Då skulle ju, då om Leo skulle göra det, då skulle han bara kör, kör, kör. Men då ska du, det är det som är roligt. Då sitter du hos här och så bara kör, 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 kör. What the fuck? Ja. Och då säger han att jag du ska köra jag fast jag ska köra, köra, köra. Åh, oh, luktar gott. Kan jag få en vän? Oh, wow. Skulle jag kunna få en vatten också? Leos 13. Åh, oh, gud. Du ska bara tänka så här, no can go fix. No can go. Jag tror jag har fått ett gosedjur. Let's kill, ser man något. Oj. Asch. Akta så du inte blir hemsökt i natt när du sover ensam. Bye bye. Ja, jag tänkte gå lägga mig nu, så... Mm. Oh, the weather outside is... Right, fan, kanske skulle de... Alltså jag har liksom mjukisar, långstrumpor, hoodie. Det är liksom sommar ute. Jag glömde säga det igår. Jag har faktiskt skitont i min högra fot. Fan i nyckeln. Just det, jag ska till Leo och möta upp Leo och Hanni. Vi ska spela kort eller någonting, jag vet fan. Vi bestämde det igår. Jag är inte så jätteduktig på att vlogga just nu, men det är... Det är liksom så här, jag har liksom vilodagar eller vad man säger. Sen så har det varit så dåligt väder så jag har inte gjort så jättemycket. Mm. Men jag försöker, I'm trying to do my best. Someone else I've tried. Great mate. God. Men gud, och jävlar det är storm. Ah! What the fudge? Vänta, jag ska kolla lightning map. Jag sluta, gud, jag blir liv. Lightning map. Och jävlar. Men... Ah! Vad händer? Du menar alltså, vad är det som händer? Gud, jag blir rädd på riktigt! Ah, gud, det blåser ju! Oh, jag måste be Mats. Nej, jävlar. Nej, jag har inte foten. Här kan man gå in och se där för att man har kollat. Och så ser de här ljud, det är ljudvågorna. Oj. Och jag vill att det ska komma med. Jag med. Nej! Ah! Fan, alltså jag stängde precis av när blixten kom. Det här. Ja, det var faktiskt läskigt. Very, very... Very scary. Hanna, vart ska vi nu? Vi laddar det. Oj, du börjar prata så. Ja, jag har tofflor. Men du måste också ha tofflor. Alltså, annars blir jag faktiskt jätteledsen. Jag sätter mig i bilen. Ja, jag vet inte om jag sa det, men vi ska till Ikea nu. På Shoppies. Kanske Dollar Store också. Och det här är min outfit. Jag har han bytt om? Jag bytte tröja. Fast jag hade ju en svart hoodie innan så. Mm. Very fun. Oj, jävlar. I'm so sorry. Var det i backen eller? Nej. Men. Var det bra? Ja. In and. Hanna och Leo kör Donken part 2.
Fast nu är jag inkluderad. Ja. Oj, kolla, vi är så classy. Nej. Hanna, you busted. Ja. Hanna bara, du kan inte ha det i samma vlogg. Jo. Du äter donken i 2 dagar i rad. Ja, det gör jag. Det är helt okej. Eller du har ju fått i natt. Du har inte ens länge sedan. Det, du har ätit donken 2 gånger på en dag. Det är illa. Oj, det är ändå high five på den. Vad fick du för gosedjur idag? Jag vet inte, jag har inte kollat. Det kanske är samma. Man såg ju den inte i bilen igår, tror jag. Nej. Var det samma? Ja, men ja, det är ju, det är bara en. Åh, fin! Leo hämtar köpten. Mums. Outfit for the today. Ikea next. Hallå, vad är det? Vi ska hit nu eller? För de lär inte ha det där uppe. Nej, jag vet vad man går. Okej, bra. Vad är det vi ska köpa för något, Hanna? Vad är det? En sån här... Ett hjul, eller? Ja, en snurrar. Ja, en snurrhjul. Lyckohjul. Ja, och så ska vi liksom göra det lite ut så det kan vara så dräckleka på. Potato. Här vi gör hemma barnlekar. Där är de. Oh my god, vad kul. Oh my god. Och så färger man in de här typ. Ja, och så alltså det här man skriver så här grön. Wow. Det här är ju så litt. Ja, det här är så kul. Det här är faktiskt kul. Det här är skitnice. Ja. Nu slår vi till. Det är en sån då. Ja. Nej. Mm. Nej. Nej, tänk om vi hade tagit. Jo, nej. Lustig heter den. Sen är den... Här. Nej, det var sån här. What the fuck? Här då. Lyck och julspel lustig, tror jag. Kolla på numret, Anna. Nej. Men 179, här ska den vara, här. Fint att den är typ slut. Då blir jag ledsen. Den här såg vi på TikTok, men kan man inte bara köpa den här då? Ja, vi får leta oss fram nu, känner jag. Jag ska fan, vi ska fan ha den. Nej, det var en säng. Sån här hade ju man kunnat köpa och sen så skriver man. Eller så här, röd är lika med blå. Eller... Hörrni, vi hittat. Det låg här. Det låg inte där. Wow. Ja, titta på det här. Motherfuckers. Vi frågade den här på IKEA, hon var jättetaskig. Hon bara, nej alltså de inte finns där så. Är de inte här? Jag bara, det ligger huller om buller. Åh gud. Thank you, babe. You wanna go, I can take you there. Vädra! Vart är du ska någonstans? Ska du till Spanien din l***unge? You supporting coronavirus? Bye bye Felicia! Hörni, titta vad jag köpte på Dollarstore. Jag har ju shotglas, alltså riktiga shotglas. Men jag kände väl, det här är väl lite kul att ha. Alltså jag gillar ju sånt här. Bara komma till festen såhär och bara, men tjena. Nej men det, hörni, mitt tips. Linus tips här. Gå in på Dollarstore. Köp ett sånt här. För 10 spänn, alltså. Vänta, jag ska visa mitt shotglas som jag har. De här har ju varit med länge. Men, det är rosa. Det är liksom spruckit, så det kan jag inte använda för det läcker ju. Det är det här jag brukar använda. Nu för tiden. Jag har inte använt det här på ett tag. Nej men hörni, har vi pimpat upp ännu en till. Välkommen till familjen. Alltså jag måste bara säga, jag är så himla taggad att jag måste tända. Det är så himla mörkt. Alltså den här kameran, den liksom... Den liksom låter. Alltså jag måste hitta en typ nya såna här kameror. För mina börjar logga ut det här. Det jag köpte idag. Jag är så himla taggad på att göra det här. Vi ska göra det här imorgon, Johanna och Leo. Så de ska komma hem till mig och så ska vi fixa till det här. Hur kul? Men, ja hörni... Vi ses i nästa vlogg. Ha det så gött så länge. Så stay safe. Så ses vi snart.